God morgon och välkomna till en vanlig dag i soffans liv. Alltså det är så varmt ute idag, det är helt magic. Och idag kommer vi, alltså jag ska vlogga idag. Och idag är en lite speciell dag för att Bella fyller 25, min lille syra. Så de ska få ett helt dygn själva på, vad heter det, Steam Hotel va? Jag tror det. Så att jag och Stefan ska vara barnvakt till Lilsan och hon ska sova med oss och sova borta för första gången på ett år. Hon är ju snart ett. Hur fan ska alltså, så nu, dagens utmaning idag är att vi ska försöka hålla Lilsan vid liv. Jag kan inte säga så. Men det är ju det enda vi behöver fokusera på. Men det ska bli skitmysigt och roligt och sådär. Vi ska försöka vlogga samtidigt mitt i det här kaoset. Så vi får se hur det går. Men jag tänkte, vad sa du? Det kommer säkert gå bra. Det kommer säkert gå skitbra. Och vad är det värsta som kan hända? Det är att hon blir ledsen. Men vi är ändå lite nervösa. Men det ska bli så jävla mysigt. Så att ja, ni får hänga med. Välkommen till en ny loggis. Nu ska vi hämta Lilsan. Levererad bebis. En stycke bebis. Ett stycke bebis. Åh, oh, hon sover. Låt henne sova då. Bella är inte här än. Hon stod i bron. Välkomna. Ja, klart vi ska. Klart vi ska. Ska ni tvätta eller vad? Nej, det där är våra sängkläder. Vi ska med om till. Ska du säga hej till vloggen? Tjena, tjena. Ni vågar. Har jag sovit hela vägen? Ja, jag såg ju. Samma är vi i verkstaden. Ja, skönt ju. Ja. Hon sover länge. Ja, jag fan. Hej! Hej! Nej, men... Oj, hey. Inte så hek. Då kommer hon slå i mig, Niklas. Jag var för helvete. Oj! Och vad du ser, skäff. Oj, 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 oj. Kolla. Sprötel med benen. Sprötel med benen. Vi är ute hos Bella och dem nu. Jag filmade lite när vi var i Mall of Scandinavia och köpte barnböcker. Så jag köpte två böcker till Lilsan. Jag köpte den här, Sagor för barn som är ett. För den är liksom så här väldigt mycket färg. Ja, jag kommer! Jag kommer snart! Den är väldigt så mycket färg och sånt. Men det här är så här klassiska sagor så som... Jag tror att det var Rödluvan, Bockan och Bruse, Gull och Prinsessa Pärten och Tre små grisar. Så första sagoboken, de är så här korta och sådär. Så att de köpte jag till henne i mos. Och så har vi suttit här och fikat lite nu. Skulle ni gå till soptunnan? Kom då! Går, är ni ute och går? Ja. Ni bara går och går och går. Åh, vad du plockar en blomma till mig. Nej. Aj. Spottigt, inte äta. Hade du plockat en blomma? Ja. Okej, okay, hejdå. Where's your Adidas, man? I bought you some Adidas. Your mommy left them. Oj. Ja, oh, kasta på den, det är kul. Jag håller på att plocka undan lite. Så grejer överallt här. Så jag gör en liten kaffe här till oss nu. Så. Vart fan har de soppåsar då? Ni vet inte. Hallå! Jag tar en sån här. Nej. Vi har överlevt så här länge. Det har varit en utmaning, men ja, vi hänger i. Vi kanske ska bada sen här i, sen ikväll. Vad säger du? Ska
Ska vi bada lite? Vad säger du till vloggen? Ja, där inne. Där är de. Ja, där är de. Ja, nu ska vi åka och... Jag byter ur dörren. Okej. Nu ska vi gå till bilen i alla fall. Sen ska vi åka och köpa lite mat. Ska du hålla oss vakna hela natten då? Ska du det? Hela natten. Det kommer bli kul. Ja, det kommer bli kul. Stefan kommer typ somna på jobbet imorgon. Ja, men där! Har vi sett? Ska jag köra då? Jag hade inte ens låst bil. Ja, det kan du. Ja, jag tänkte. Så får du vara en underhållare här. I am a entertainer. Yes. Du stoppar dig i bilen. Du kommer bli jättare nu kanske. Ja, nu kommer vi. Kom där. Det luktar ju i hela spisen. Kolla den där fågeln, var det den du menar? Ja, jag tror det. Nej, det var inte den. Och så sitter den, såg du? Det är en sån jo, där. Jo, nej det var inte vad den. Vad heter den sån där? Kom igen då, Lisa. Kom igen då. Oh, dansa. Party! Ont. Till och med när man är trött så partar man. Ja. Nej. Lisan, kan du vinka? God morgon, hej. Har du sovit gott? Du har vaknat typ 4 gånger så att jag behövt vagga dig. Oj, vad du är duktig på att vinka. Och nu gör vi frukost. Åh, måste vi ska få kaffe. Ser du dig själv där? Oj, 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 oj. Där, här har vi lite specialflingor. Vad var det där i? Jag har gjort en kaffe nu. Jag viskar för att Lilsan sover. Jag har nappat den och hon har sovit i 50 minuter nu. Och jag sitter och kollar serier. Och så regnar det ute. Ah, jävlar, vi blev nej. Vad betalade du? 8000 gick du på med maten nu. Eller med drickande på. Ja men, nu drack ju för. Jag drack för 3000. Hej. Ska du komma med mig? Vänta då. Hej Lilsan. Hej Lilsan. Nu håller vi på och testar klänningar. Ja, visst var de på Nelly, dina vita. Ja, du måste köpa. Mamma har ju såna i beige 38. Men de ska jag ha, så du vet. Jag vet, jag vill prova storlek, så du vet vilken storlek jag ska ja. Ställa. Oj, upp igen! Du får inte filma nu, för nu klär jag av mig. Porn. Vilken jävla rygg du börjar få med loppan. Skulle till William att hon skulle husvakta till jävla. Ja. Oj! Så då upp igen! En kompis då. Nej! Skulle. Ja. What shall I do? Yes. Gud vad duktiga ni är. Så står pappa med luvan i bakgrunden. Alltså skitläskigt. Ja. Jävla massa äpplen. Bella fyller 25. Ooh la la. Har du kollat på efterrätten? Ja, jävlar. Skört. Har du kollat på den? Vad kollar du på då? Det ser ut som äpple. Mm, men vi har gjort en till. Tack med tre. Du ser själv. Jag kan sätta. Skört. Han du tränar eller? Ja, jag körde lite grann, men inte, jag gick inte aldrig ner. Oj, gud. Vi får ta ut era loppis. Men jag kör tre minuter. Mm. Nej, inte där. Ja, sant. Nu är det mat! Vad sa du? Är de här gräddade? Sätt dem i kylskåp.
Bella, jag vill ha ni två jävla bullmammor båda två. Men du, bulleloppan. Åh, gjorde du såna? Ska de in i ugnen? Eller ska de vara kalla? Shit, vad sjukt. Nej, jag hann inte filma. Jag kollade. Jag har räknat fel på Oreosen bara. Skitsamma. Jag behöver inte äta Oreo. Porn. Sjung lite. Jag må bella leva. God morgon alla vloggisar. Eftersom Sofie glömde sin kamera här igår i vanlig ordning, så säger vi idag god morgon. Hej. Ja, eller hur? Så vi tänkte att eftersom Sofie troligtvis inte har avslutat sin vlogg, så får vi göra det åt henne. Vi hade världens mysigaste dag och kväll igår. Vi firade mig. Vill du säga hej till vloggen? Hej vloggen. Tjena, tjena. Oj. Filmade jag nu? Nu zoomade jag. Fan gick det till? Nej, jag ville bara säga att vi hade världens mysigaste dag igår med hamburgare och efterrätt och allt möjligt. Och vi ville bara tacka för oss. Hoppas ni tyckte det var mysigt att kolla. Glöm inte att gilla videon. Prenumerera. Kommentera gärna om ni tyckte det var kul. Puss.